med min mobil för att ja, tar man det upp typ. Ja, jag brukar smörja in händerna med foundationen som blir över. Du kan ta sättet läppglans. Då tar jag det här istället, för detta är min favoritläppglans. Det är Max Factor. Brukar bara göra så här. Alltså jag älskar smink för att, alltså det gör att man känner sig så himla bra. Alltså jag får så bra självförtroende av smink. Det gör att jag känner mig säker i alla situationer. Det gör att jag känner mig som mig själv. Helt enkelt. And this is me. Man kan bara... Man kan bara ta på... Håll slut på det. Almida! Man kan bara ta på hur mycket man vill. Dream. För jag känner mig säker. Man behöver inte ta för mycket. Det räcker med bara en liten gnutta smink så känner man sig varm. Dream. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är bara så lyckligt lottad att sminket fanns på min tid. Vänta. Och så fyller jag i näsan lite mer. Tror jag gör så här. Ja, men jag penslar inte bajs. Men jag har lagt utanpå foundation. Almida. Alltså, som markerar... Almida, den där droppen ser ut. Den droppar inte, va? Kolla på den där. Alltså, om det råkar rinna lite så gör det inget. De brukar ju ha det, du vet. Det smakar skit och det svider mina läppar. Mm, men det här, alltså... Okej, okay, nu måste du posa lite med kameran så... Kan... Vänta, var är mascaran? Där står. Sen så kan man ta sån här guldmascara. Och nu tror jag att jag ska ta det på ögonfransa. Men det spelar inte. Kan bara göra. Du ska se din min bara. Bara ta på lite så här. Det smakar verkligen riktigt. Tack Max Factor. Jag tackar er för det här sminket. Man kan till och med göra så här då. Om man gillar Avatar. Varför har jag läppglans på näsan? Alltså, nu känner jag att min råk har försvunnit. Albin, det är inte borsta utanför den. Ta det. Om man inte vill använda sin borsta av någon anledning. Så kan man bara göra med fingrarna så. Men vad gör du? Jag håller på att sminka mig här. Det blir riktigt snyggt så som en extra ögonbryn. Nej, vänta. Måste jag passa mig? Vänta. Alltså, ni vet. Nej, vänta, äta med den. Jo, men kolla. Jag vet allt om mode. Jag vet att det kommer bli inom några år att ha ett sånt här ögonbryn. Alltså, varför ha två när man kan ha ett? Ja, det är bara det. Alltså, det är bara det jag menar. Och sen så kan man ha tre stycken istället. Det var allt för mig. Vänta. Lite extra sån här. Man kan ju bara... Så som att man har fräknar. Om man har fräknar och rökat med smink över det så kan man bara göra lite nya. Okej, okay, alltså du vet, jag kommer lägga upp den här på YouTube i alla fall. Okej, okay, posa lite mot kameran. Och så visa den färdiga sminkningen, okej? Okay? Detta är den färdiga sminkningen.